Så nu Johan, vad var det jag råkade säga? Sa du nu Johan? Ja, det är min redigerare. Vad sa du nu? Vad, redigerar Johan din podd? Ja. Vad kul. Ja. Hej Johan. Uh... Ja, just det! Det är klart vi ska prata om det här. Snälla, vi skiter i det vi pratar om innan vi tar okay. efter. På tal om Johan. Ska... <laughs> Johan, är där över rumpan. Mm. Har du pratat med Johan? Nej. Nej. Alltså, vi har ju haft en konversation i DM, typ. that's it. Och då sa han, sorry att jag skickade en armé av personer <laughs> från min youtube till din instagram. <laughs> Okej, okay, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av min podd. Tre shot senare. Idag har jag med mig ingen mindre än Bell! Alata Belle. Bell. Mm, det är välkommen sure I do. Hit. Nej, nej. Ah, välkommen hit. Tack bebis. Det är Jag är jättetaggad och vi har så mycket att prata om. Alltså, jag är ju brutalt livrädd. Ja, men, ja. men också så att vi kör mm. och sen så får vi bara se vart vi landar. Ja. ja. Folk kanske känner igen dig från Tiktok. Men främst kanske för din musik. Du har ju släppt en del låtar. Du är ju artist. Ja. Även om många känner igen dig från Tiktok. Ja. Och eh, den första låten som du gjorde som blowade på riktigt det var ju... Ska jag säga det? Säg det bara, kom igen. Ska jag säga det? Missförstått? Mm. Mm. Där, eh, det, den gick ju viralt. Mm. Alltså nu, alltså jag gillar inte när folk säger viralt. För att det är inte viralt. Vad är definitionen av det? Alltså finns det en gräns? Definitionen av viralt, det är missförstått. Alltså så här, om mm. det är above missförstått, då är det viralt. Mm. Om det inte är i närheten av missförstått, då är det inte viralt. Gud, då är ribban ju hög för folk. Ja, ja, ah. ja. ja. ja det är ju den bästa låten jag någonsin har gjort. Nej jag tycker inte det. <laughs> vet, du <laughs> inte vilken jag jag, vet du vilken jag tycker är den bästa? Och du kommer hata mig för att jag säger det Du kommer säga Rockboys-remixen? Nej. Okej, okay, men du älskar ju den. Den jag gillar jag också. Ah. Men jag har slutat lyssna på den för att jag fattar inte norskan. Och det tog för lång tid för mig att lära mig the lyrics. Så jag, jag kan fattar. bara din del. <laughs> då blir det jätte-crige, hela låten mm. kan ingenting. Och så kommer jag till din del och då kan jag lite. Mm. Men min favorit är ju snö. Oj, du är så real för ah. det. Du är jätte -real för det. Ja ah. Det är min absolut favorit. Ja. Jag vet att den ligger i några av mina lister. Men jag tror inte, Är det vet inte du har släppt den som.. Jo den finns på din jo, Spotify också. Jo, gud, ja. Ja. Och sen är den släppt med någon annan. Alltså, det är inte bara din låt. Nej det är min jag och min producent ja. Mark Face. Ja. Så han står ju också med på den låten. Exakt, det är min favorit. Den hittade jag när du släppte din eh, låt eh, som jag var, när vi träffades första gången. Ja, ah, alltså vi, eh, låtsas som att allt är bra live mm. För då började jag kolla igen Tidr. mina låtar. Och jag tror att det är en av dina äldsta låtar va? Snöja. ja. Ah. Den är först ut. Det är min favorit. Favorit. Men den är jättebra. Jag älskar ju den. Nej, men den är jätte, jättebra. Ah, tack. Ah. Så det är min favorit. Okej, okay, nice. Kommentera vilken är favorit är. <laughs> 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 Nej okej, okay. men vi måste faktiskt ta det här från början. Okej. Okay. Så Johan, rulla introt. Ja, mm, mm, mm. ah. i alla fall. Välkommen hit. Nu tänker jag att vi ska prata om en sak. Okej. Okay. Jag blir alltid så <laughs> nervös av dig vet du det? Um, vi träffades för första gången. För, för två, två år sedan. År sedan. Alltså, det är så sjukt i min Jag värld. vill bara säga en grej. In, en innerflik på det. Mm -hmm. Förlåt men, alltså, vilka var vi för två år sedan? Jag vill inte. Du var typ en av mina första Stockholmskompisar som var Ja, Stockholmskompisar. Var det två år sedan? Ja, för att jag flyttade till Stockholm för två och typ lite mindre än ett halvt år sedan. Två år sedan och typ tre månader. Och jag jobbade på Twilfit, shout out. Oh my god, Jag kommer ihåg när du jobbade och jag där. Jag älskade att jobba där. Mm. Oh, det var amazing. Men, och Sen så fick jag inbjudan att komma till din live på Tiktok. Mm. Och så kom jag dit. Vad gjorde jag där? Hur kom jag? Just det. För egentligen skulle Kaeli åka dit. I England skulle Kaeli åka dit. Det är där rövrumpan. Så fick hon skicka hon mig istället. Ja, för att hon hade ju, jag tror att hon hade råkat boka ett tåg fel, fel dag. dag. Typ mm. en dag fel. Och då står vi liksom på liven. Alltså vi är live. Och hon bara sa, jag kan inte komma. Mm. <laughs> vad fan ska vi göra nu? Men då skickar hon in dig. Hon skickade in mig. Jag kom dit. Vad gjorde vi ens? Alltså du... En av de första grejerna du sa var ju att du kunde vinna över vem som helst i beer Ja. Det kunde inte du göra. Det känns som något som jag skulle kunna säga. Det, ja, det känns så on-brand. Men nej, du var ju inte toppen. Men Ingen var ju toppen, men du var ju inte så bra som du hade utgett dig Nej. Sen åt vi typ... Du åt någon stark sås. Någon jättestark sås åt du. Basta. Alltså du hade inga problem med det och alla bara, var är för fel på henne? Men nej det hjälp. var jättekonstigt. Det var jätteoklart. Men det var kul. Men det var faktiskt väldigt roligt. Mm. Jag, kommer, jag kommer inte ihåg så mycket för obviously jag har dåligt minne. Men jag kommer ihåg att du tatuerade dig. Mm. Det är sjukt, har du kvar Den här lilla. Det där är sjukt. Aa. Kryddklubben. Faktiskt. Aa. Aa, i alla fall vad hände sen då? Då släppte du din låt, eh, låtsas vara... Låtsas som att allt är bra. Ja. Och sen släppte du? Sen släppte jag Är du inte trött på att vara du? Mm, det gillar mm. jag också. Nej men vänta nu fick jag mitt huvud. Snälla, vänta. Nej, nej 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 vet du vad jag fick upp i mitt huvud nu? Nej jag får panik. Jag får upp i mitt huvud nu, när vi var i Umeå. På Bayside. Nej. På viral festival. Viral Festival. Och ni skickar ut mig på scenen. Om du missförstått. Alltså. Och jag liksom... Jaja. Nej alltså jag får panik! Men Nej jag men du dansade. Det. Jag får panik. det skakades. Jag får panik när skak... jag tänker på det. Om någon har videos från det här, alltså jag har redan oh sett lite grann. Oh my god Nej, men jag jag har, jag redan har vi... sett. Va? Ja, de det. Men det var inte som att jag repostade. Okej, okay, men Bell vill se. Men vet du hur jag såg ut? Ja. Det sjukaste där. okej okay, för er som inte fattar nu vad vi snackar om. Eh, det var en, du hade sett Missförstått, mm. för det hände ju sen. Det här var typ någonstans i slutet på den turnén. Mm. Och Moa åkte med oss. Ja, jag var ju i Umeå redan. Ja. Ja. Moa kommer till mitt gig och på sista låten så tar jag ut Moa och eh, en kompis till mig på scen. Till mitt försvar, jag gjorde i alla fall rätt. Han hoppade ut från ingenstans. Nej, han hoppade ut för tidigt. Jag gjorde rätt. Jag ville bara säga det. Gjorde rätt. Det var ju inte min idé att det här skulle hända. Det vill jag också påpeka. För om jag hade fått bestämma. Jo, du sa typ så, snälla får <laughs> jag... Ska... Alltså, Jag hade kunnat rädda mig själv. Mm. Grejen var att det värsta, jag vet inte vad du kommer ihåg. Men det var verkligen att jag, eller han som kom på den här idén sa ju så, här, men vi tänker typ att ni kan så här, komma upp och hypa på sista låten. För är det Är det han som vi pratade ja. om innan vi började spela in. Exakt. Och då var han så, här, men ni kan ju springa ut på scenen, liksom, så här, det blir nice vibe typ. Nice vibe! Nej men nu är nu har jag sa det, men whatever. Ja. Och jag liksom, nej men alltså det här, och det här är jobbet att prata om. Det, det kommer till delen i Missförstått där jag ska springa ut. Mm. Och jag bara så här, jag får blackout, jag bara vad ska jag göra? Mm. Så det slutar ju med att jag bara springer ut på scenen och börjar applådera. Kommer du ihåg det här? För att jag kollade ju på dem och de började ju applådera så då började jag också. Alltså... Det är så hemskt. Ja, jag skämde ut mig själv helt enkelt. Och sen kom jag på att jag hade en jättekort klänning och så, <laughs> så jag och hoppades. Så Det var vidrigt. vidrigt det var, men det var verkligen en tid. Mm. Kommer du ihåg kaoset efter den spelningen? Alltså när man skulle gå mellan scenen och låsen På den där stora typ långa parkeringen mm. eller vad mm. det var. När det var massa epa-killar som mm. typ så här kom efter. Alltså det var så hemskt. <laughs> alltså jag var så rädd. Jag kommer också ihåg efter den spelningen vad vi gjorde då. Nej vad gjorde vi då? Vad vi gjorde? Vad gjorde vi? Var du inte med? Jo du var med. När ni gick ut? Ja. På båten? Nej men först var vi ju på, nej ja, det var ju sämst men först <laughs> var vi ju på, i, vad heter det, omklädningsrum, oh, Ja. I någons lås. Ja just det. En person som jag kommer inte säga vem. I två personers lås. Ja precis. Ja. Och var, där var det fest. Ja där var det. Där var det fest. Det var ju inte nyktert. Nej. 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 Men det vi... kan man säga att det inte var. Ja. Mm. Vi kanske inte ska avta dem. Nej. Men vi älskar dem. Mm. Alltså jag älskar dem. Men ska, varför ska vi inte avta dem? De, de har inte är... gjort något fel. De var jättesköna och roliga. Okej då. Eller? Nej. Jo, ja. folk hatar när vi döljer saker. Ja. Det var Norra KKV. Ja. Och vi älskar dem. Nej men De var så roliga. Alltså Vi hade så kul. Alltså Sony. Mm. Sonny. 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 inte han hör Sonny. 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 Sonny? För det är med två 1 Ja. Okej, okay, till mitt försvar. Han heter ju inte som en kamera Moa. <laughs> alltså Moa. Men okej, okay, Sonny. Mm. Nu kommer, okay, ah, Sony, ja Sonny i alla fall. Mm. Jag vill, nu kommer jag säkert säga Sonny igen, men ja ah, förlåt. Eh, Sonny. Han är ju typ lite gammal. Alltså han <laughs> Nej, men... <laughs> Nej, men jag menar inte på det där. Jag menar bara att han är han är, liksom... <laughs> alltså han är lite gammal. han är lite gammal. Men han är ju liksom i åldern så här. Han är ju typ 30. Han har barn. Tycker du att 30 är gammalt? Nej men okej, okay, men du är typ 30 själv snart. Nej men jag vet, jag vill inte prata Skrek. om det. Men, men jag menar bara att han är ändå liksom upp Och han var så involverad i typ tiktok och han typ visste så mycket saker mm. och han var så rolig och han mm. var verkligen, inte för att vara den som är, men nu inom parentes stecken down with the kids. Alltså det låter jättehemskt. Men jag menar bara att han var... Alltså de kommer cancella dig om de hör här. det här. det? Han var ju skitrolig! Han, han kände som en i gänget. Liksom. Och sen var det Kim, men det var så roligt för att Kim var ju så här. okej okay, men jag känner igen dig från Paradise Hotel. Och då var jag så här: okej okay, ah, förlåt för att jag finns. Eh, vi glömmer den fasen. Mm. Och sen var Sonny. Sonny. Mm. Han var så, såhär, oh, jag känner igen dig från TikTok. Mm. Och det tyckte jag var jätteroligt. Och du bara tack. Och de är jätteroliga! Åh oh, de är så roliga! Ja de är ah. faktiskt jätteroliga. Det, jag ville säga det. Och det var jätteroligt och vi sjöng och festade och lyssnade på ODZ. Och sen drog vi Ja, ut. det gjorde vi. Ja, ja. ni drog ut. Mm, Inte det. jag. Jag gav upp. Ja, du gav upp. Men det var väl lika bra med tanke på vad <laughs> ni hade för utekväll, eller? Det var ingen toppenkväll. kväll det var ju vidrigt. Det var det som var det värsta. Det var ja. liksom i Umeå. Då låg man och sov. Ja. På, vi gick ut på sjöbris och det var så dåligt. Alltså det var så hemskt. Och mm. det var liksom... Nej men det var så hemskt. Och jag, det var någon som bara spelade ut min drink och sen så var det en ordningsvakt som bara “du får en ny” och så gav min alkoholfri som om det var jag som var galen. Jag bara men snälla. Ja, det var mycket som hände den kvällen. Men du var kanske lite galen? Jag är aldrig galen. Det var inte som att jag ställde mig på ett bord och skrek. Nej. Nej. Ja. Vi måste rulla tillbaka bandet. Ja. Du släppte Missförstått. Mm. Skulle du säga att den låten har förändrat ditt liv? Ja. På vilket sätt? Alla. Alltså kolla. Den låten, bra eller dålig, gjorde ju alltså gjorde ju att jag fick alla de möjligheterna som har tagit mig hit där jag är idag. Jag jobbar heltid som artist nu efter den låten. Um, jag har liksom turnerat, jag eh, blev grammisnominerad. Grattis. Var... Tack. Men, men liksom, det, hänt, det har hänt så mycket sen den låten. Den låten var ju startskottet på allting mm. för mig. Typ. Mm. Den har ju tagit mig in i rum som jag aldrig hade kunnat vara i om jag inte hade släppt den. Mm. Sen kan man ju argumentera för om det är min bästa låt eller inte. <laughs> men, Ja, men alltså folk har alltid tagit den på för stort allvar. Men alltså åh! Alltså okay. du vet ju själv hur det var. Ja, vi kan prata om det här. Ja. Alltså du vet ju själv hur det var. Det har verkligen varit eh, ett sånt kvitto för mig på hur alltså, äckliga folk kan vara. Mm. När det går bra för någon annan. Oavsett vad man tycker om den låten. Jag tycker inte heller att det är en toppenlåt. Alltså let's face it. Men... Att typ så mordhota mig och min familj. Eller så här komma... Du vet själv när folk har kommit till mina spelningar, kastat grejer på mig och mina musiker. De väntar på mig utanför mina hotell och typ så här står och skriker. Hota och att jag ska ta livet av mig. Och liksom. Alltså Det har ju varit på en sån nivå. Folk har gjort videos om hur de ska döda mig. Typ Över den låten. Och jag blir så... Det är inte mitt fel att den blev viral. Det är inte mitt fel att du lyssnar på den. Nej. Hur svårt är det att blockera och maximera och bara gå vidare och strunta i mig? Eller ja det har ju varit ganska svårt eftersom att den har varit överallt. Men jag menar ja. fattar du att så här, gå till personangrepp för att någon har gjort en 1 minut och 40 sekunder lång rapplåt? Alltså ja. det känns lite... Det känns lite quirky att bli så kränkt över det. Jag tror också att så här, jag kommer aldrig kunna förstå det här. Och jag tror inte du alltså, så här, va, inte vanliga människor men som inte har det tankesättet. Mm. Hur orkar man bry sig om någonting så mycket? Alltså Om jag hade kunnat bry mig om någonting så mycket som de brydde sig om den där <här> låten. Då hade jag varit på Ja nu. Nej, jag, vet. jag hade bestigit Mount Everest i det här laget. Jag vet. Hur orkar man? Har jag de är... inget annat? Nej men De är kära i mig. Ja det är de ju. 100%. Ja, alltså, jag tror att allas haters är kära i dem som de hatar på. Alltså, de står ju längst fram på mina spelningar för att hata på mig. Och den låten ligger också sist i showen. Ja. Så de står ju där och lider i 45 minuter genom alla mina andra låtar fram till mm. den låten. Och bara på den låten så, så pekar de finger, och filmar och lägger ut på TikTok och skriver hur mycket jag suger. Men I mean ni står ju fram. Men Hur reagerade typ alla runt omkring dig när det blev så mycket? Eh, alltså mycket hat eller mycket i livet? Mycket hat. Eh, alltså mina vänner har ju varit väldigt duktiga på att backa upp mig. Mm. Eh, och när det har kommit fram folk på stan eller när folk har betett sig illa ute och sådär. Eh, så har ju de gått emellan. Det är ju mm. sällan jag har behövt ta alla de liksom konfrontationerna själv, vilket jag är väldigt tacksam för. Um, men jag tror att jag liksom också har kompisar som också har tyckt att det har varit jobbigt. Och när det var som värst med den låten under förra sommaren kunde ju vi inte gå ut utan att någon skrek efter mig. Eller, och Det var ju, och det var inte... Alltså det var ju oftare folk var taskiga mm. än folk var snälla. Så jag blev ju superparanoid och kände att jag behövde gå och se mig över axeln hela tiden. Um, och, uh, ja, jag vet inte om mina kompisar Tyckte att det har varit jättekul att folk typ har så här filmat och fotat oss ute och skrivit så här taskiga saker. Och typ. Nej. Det har bara varit o-nice. Uh, de har ju bara försökt påminna mig om att det är tecken på att jag har gjort någonting Bra. större. Liksom. Mm. Ja. Nice. Ja. Skönt. Ja, ändå faktiskt. Jag kommer bara ihåg dina spelningar. Nu har inte jag varit på så många. Men eh, att folk bara inte betedde sig bra. Nej. Och det leder oss in på <laughs> nästa grej. <laughs> som är ja. att eh, det var ju en del som hatade på internet. Mm. En av dem är Johan mm. Benediktusson. Alltså, Även känd som min klippare. Mm. Det enda han är känd för, min klippare. Mm. Ja gud. <laughs> Nej men jo. Eh, då... Så gjorde han en, vet du ens om, alltså hela backstoryn till den. Nej. Eller jag vet, det enda jag vet är att Johan, alltså klarar verkligen inte av den låten. Ja. Alltså Det är det enda jag vet. Han, sen har han sagt till mig att så här, jag menar inte att du suger som artist eller att du inte kan sjunga eller rappa eller whatever. Men jag, jag klarar bara inte av den här låten. Johan kommer bli skit med på mig nu att jag tar upp det här. Eh, men jag kommer göra det ändå. För han och keke hatar på mig i podden hela tiden. Så att nu får ni payback. Mm. Så här. han gjorde en Youtube livestream. Ja men det vet jag. Ja. Där han skulle plåga sig själv med att Exakt. lyssna på min låt i en timme. En timme. Mm. Och grejen med det här var att jag brydde mig ju inte jättemycket. Therns. Jag eh, gick in och kollade på det här. Och, eh, för Jag hade kollat lite på hans lives innan, mm. när han streamade med Jonas. Så att Då så var ju Tiktok live samtidigt som det här hände. Mm. och Då sa jag ju att jag, han skulle suga en stor tå. Mm. Johan kan fucking suga en stor tå. Och Då så skickade jag jättemånga det till honom. Och sen blev det lite mimigt. Ja, alltså, det slutade ju med att folk började spamma min Instagram. Mm. Och kommentera typ så LBL på alla mina bilder. Alltså typ så flera hundra personer. Och jag bara, vad fan är det som händer? Och sen, den här streamen blev ju copyright strikad och ja. nertagen tror jag. Ja, jättebra. Och då beskyller ju Joen mig. Då säger ju han att det är jag som har gjort det. Mm. Ja, eller det måste ha varit så. För folk blev ju så arga på mig och bara, varför har du förstört Joens ja, live? Typ. Och jag bara, jag har inte gjort någonting. Gjort någonting. Men I'm happy. Mm -hmm. men, och, och, så han, skickade, han skickade sina tittare till min instagram. De började mima på alla mina bilder. Och mm. sen efter det hörde han av sig till mig bara, sorry. Det är alltså, ju med glimten i ögat. Typ, uh. bla, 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 och jag bara, uh. whatever. Men Anyways. sen har ju vi pratat om att vi, borde göra, att, vi borde, att vi skulle ha gjort någonting ihop. Efter det, alltså något content ihop. För att han... Alltså det varit så kul. Ja, faktiskt. nästa gång jag kommer till Stockholm, mm. då, då gör vi något. <laughs> måste det. Efter det så blev det ju lite mimigt med det där. Och det blev ju även på min story, att såhär. alla trodde att jag hatade Johan typ. Mm. Och jag bara, jo men, ja, men det stämmer nog bra. Mm, exakt. Så då så la jag ut, såhär, bara, vem ska gästas vara 28? Typ några dagar efter det. Mm. På min Youtube-kanal ja. Och då var det skitmånga Oh my god du borde ta med Johan. Mm. Och jag bara Men lol, att han ska komma från Göteborg till typ gästa. Alltså, mm. Du tror ju att han ska göra det. Mm. Och sen bara gjorde han det. Jag vet. Och jag bara what the? what the... Nej det var så kul. Och det var ju typ ett år sedan nu. Mm. Och eh, sen efter det. Då så snodde jag hans bästa vän. Så vi yep. har Det här har varit en het diskussion mellan mig, Johan och Mattias. Vem som den ansvarige är. Jag tycker att om inte du hade funnits så hade jag aldrig träffat Mattias. Men Jon tycker att om inte Johan hade funnits så hade jag inte träffat Mattias. Men Vad om Johan du? inte hade hatat på mig mm. så att du gick in i liven och stod upp för Exakt. mig. Okej, okay, fan vad jag bara vill att det här ska handla om mig. Ja, då han, då hade ju Fast den. om han inte hade hittat på mig mm. och du och jag var vänner och du stod upp för mig och försvarade mig så att du och Johan fick bättre kontakt. Mm. Och det ledde ju Johan hit och det ledde mm. dig in i deras liv. Mm. So, so basically, varsågod. <laughs> Jag tänkte på bröllopet. Oj, nej men alltså ni har blivit tillsammans tack vare missförstått Ja! Alltså det var det här jag ville, förlåt. Jag ska inte skika om folk. Ni har blivit det. Alltså, så det är alla det vet. jag vill säga. Så alla vet. Alltså, ja, det för... kommer att bli på bröllopet. Nej, men det är det. En pianoversion. Det här är en seriös förfrågan. Det här är inte oh, ett skämt. Belle, alltså, nej. när jag och Mattias gifter oss. Mm. Hade du... Mm. För en viss penga summa, mm. en viss pengasumma. Mm. att <laughs> gå med på att spela missförstått. Nej jag tror inte det. Nej, men, inte ens för att få se Johan lida. Jo, alltså jo. kanske på efterfesten Moa. ja. ja nej, kanske men, inte i, i kyrkan. I kyrkan. <laughs> här, men nu. bara mm. om vi koreograferar ett dansnummer till. Ja men det går. Och göra en flashmob för Mattias det och Johan. Det går. Ja, jag är där. Det går. Ja vi kör. Och vi jag kan göra det gratis. Vi tvingar Johan att vara med. Ja obviously. Ja, ja. Han ska ju stå längst fram. Ja. Han ska helst mima hela låten. Det är han som kanske ska sjunga en viss del Han kanske ska skriva en egen vers. Ja! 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 Det här är bra. Det här är riktigt bra. Det här kommer att ske. Mm. Åh, Gud. Ja, det här känns bra för mig Gud jag ser mig. fram emot att ni ska gifta er nu. När ska ni göra det? Alltså jag Mattias... vill jag kanske om... Några år. Mm. Inte för länge. Alltså jag kommer inte vänta typ tio år innan jag blir förlovad till. Nej. Alltså då kommer jag säga nej. Alltså en grej med förlovningar. Mm. Folk förlovar sig, är inte, alltså förlåt jag kanske är trög men. Är inte grejen med en förlovning att man typ förlovar sig och efter typ ett år kanske gifter man sig? Mm, jo. Men det känns som att 2023 så förlovar sig folk och sen är de förlovade i Åtta år. Men det känns som att det har blivit att, obviously det kostar ju skit mycket att brälla upp. Ja det är det, det. Och sen så typ, det är ganska mycket planering så har du typ as mycket i livet. Och du typ det är mycket 24, jättemycket 7. sens. Mm. Det är ett löfte om ett, oh my <laughs> exactly. God, varför har jag aldrig tänkt på det? Gud, jag känner mig så privilegierad som sitter och säger såhär I'm so sorry. Ja. Okej okay, bra, nu har vi i alla fall rett ut okay, den här förlåt. Mm. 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 Jättebra. Jingel. Mm. Kan vi prata om ditt privatliv? Mitt privatliv? Ja. Oh, det känns som ja. att du är inte det så är, öppen. är inte så öppen. Okej. Okay. Okay. Alltså men det känns, du lägger ju inte ut typ tiktoks när du gör här. nu ska jag prata om det här. Du lägger ut såhär lite såhär, med text med lite såhär mm. shade om vad som pågår. Mm. Men det är inte såhär specifikt det här. Heller. Alltså Jag tror att jag hade, kun, jag hade nog kunnat vara en mycket mer dramatisk person på mina sociala medier än vad jag är. Ja. Och det hade varit så mycket roligare. Ja. ja. Alltså du är väldigt chill, och mystisk. Okej. Okay. Mm. För du håller tillbaka. Ja, sexigt. Men, <laughs> men vi börjar här. Det är en öppen är bok. Vad vill, Vad vill du veta? Vad vill du veta? Mystiken tar slut nu. Mm, mystiken tar slut nu? Ja, Okej, okay, jag har många frågor. Okay. Vi börjar med Loam. <laughs> <laughs> oh. mm. um, Där kan vi prata om mycket, uh. du och jag. Men jag har inte så mycket att säga om det. Jag tror att han tror att jag är galen. Ja. Tror du också det? Att han tror att du är galen? Tror du att han vet vem jag är ens? Ja. Alltså vi har pratat typ två gånger. Nej men han vet vem du är. Klart han vet. Alla vet vem du är. Men ni har ju träffats, <laughs> vi har ju hängt. Ja en ja. halv gång. Nej han vet vem du är, 100%. procent. Yes. Ni följde ju varandra. Ja. ja du, gjorde ju, alltså, du, du gjorde ju content om honom och han har ju svarat. Alltså. Och sen avföljde han. Ja. Vad hände? Alltså en unfollow 2023, det känns som att det är värt mycket. Det känns som att det är att säga att vi har ingen relation längre. Men det känns också som att vi har pratat om det här förut. Att alltså, oh folk måste bli så kränkta när man avföljer dem på Instagram. Verkligen. Och sen är det vi som sitter i en podd och bara... Han man, avföljde. Han avföljde. Ja. Nej men det jag skulle men... komma till var inte att han avföljde. Det var ju att han avföljde alla och har försvunnit. Det var ju så jag var, men vart är han? Jag vet inte. Vart är du? Kan, du, hämta hit vart är du Loam? Loam, kan inte du komma hit? Kan inte du komma och gästa podden? Jo fast han vill ju inte ha med sin rest. för att han är ju så himla känd. Oj. Men Han pratade ju på grammis när han vann. Va? Ja, vad sa han då? Han höll tal. Har han vunnit en grammis? Han och Adam vann en grammis för årets låt med fucka ur. Åh, oh, slay. Grattis! Ja, Jättekredd faktiskt. Kom hit och prata om den. Ja, men, jo, men, vart är han? Jag vet Varför inte. kommer det ingen musik? Vad liksom, vad sker? Jag undrar hur han mår. Jag med. Mm. Um, fråga nummer två. Mm. Har du sett honom utan mask? Ja. Hade, ni, alltså, är ni, hade ni någon relation på riktigt? För att Jag vet att det var mycket snack om så, han ville ha men obviously. Um, jag vill inte vara den som den, men han känns inte som din typ. Nej. Nej. Men det var också därför vi gjorde slut. Ja. Men varför gjorde ni ingen låt tillsammans? Det gjorde vi. Och det kan inte jag säga högt, men han... Eh... Ja, alltså mitt i den releasen så blev det bara inte av. Nej. Av olika anledningar. Mm. Och vi har aldrig tagit upp ett samarbete igen efter det. typ. Men okej, okay, så det blir ingen Loam-låt? Nej, det, jag har svårt att se det. Mm. Man ska ju aldrig säga aldrig för framtiden. Mm. Men han släpper ju inte dess musik själv just nu så att jag vet inte. Alltså det enda jag känner, jag vet inte om Lohan vet det här. Han kommer ju obviously inte höra det här. Så jag att jag kan säga ändå. Jag älskar att skriksjunga hans musik på mm. hemmafester. Mm. Det är ett återkommande tema. Mm. Men jag tänker ju inte att det är Lohan som sjunger. Jag tänker bara att det är en låt. Förstår du vad jag menar? Mm. Typ om jag lyssnar på Snö då tänker inte jag att det är din låt. Då tänker jag bara att det är någon helt random låt som jag lyssnar på. Ja. Som ligger i min lista. Mm. Och grejen med Lohams är, jag vet inte vad det är med dem Men när jag sjunger dem jag börjar så grov norrländska. Det är helt sjukt. Alltså det, är no, det finns ett klipp på mig där jag bara Vad är det som händer? Mm. Det är någon av melodierna som gör att norrländska kommer fram. Mm. Och jag tycker det är fantastiskt. Men det är väl jättenice? Alltså, ja. är man älskar ju hemmafestmusik, alltså bra musik som man bara kan stå och skrika till. Alltså, det enda mina kompisar är Ume. okej okay, vissa av dem, inte Magnus, köra till henne. Hon hatar ju sån musik. Men... Henne älskar vi ju. Ja henne älskar vi. Mm. Och vet du vad jag älskar med att vi älskar henne? Mm. Att du ska släppa en låt med en som hon gillar. Nej. Men vi kommer till det Okej okej okej. Med Loam-grejen är att de älskar ju Loam uppe i Norrland. Mm. Loam, du vet så här, det är Hoja, Bolaget, det är alla de där. Mm. Perfekt för mig. Perfekt för dig. Men du ska ju släppa en ny låt. Jag släpper en ny låt. Och den har kommit kanske ut när det här kommer. När det här kommer ut har jag släppt två låtar. Ja. Vilken är du mest taggad på? Oj jag är lika taggad på båda typ. Jag är taggad på dem på helt olika sätt. Mm -hmm. Alltså Den första som jag ska släppa är en remix på Irmelis låt Festen. Och hon är eh, nysignad på mitt skivbolag och är alltså en superstar. Hela hennes grej är att hon dansar. Alltså på en liksom, hon dansar. Hon vill liksom ha backing tracks, dansare och göra liksom en så show. It's mm -hmm. giving Britney Spears typ. Mm. Eh, och jag dör för det. Och det finns ju typ ingen annan i Sverige förutom Sara Larsson typ, som mm -hmm. gör det på det sättet. Mm. Jag tycker hon är så cool. Och vi har gjort en, eh, jag har hoppat på hennes låt och skrivit en vers. Och det är så kul med den. För att hon har berättat för mig vem hon har skrivit den om. Och det är om en person som jag känner. Och uh -huh. jag har skrivit min vers om en person som hon vet vem det är. Vem och vi känner inte varandra. Alltså Irmelie och jag känner inte varandra sedan innan. Nej. Så vi har ju liksom bondat över att sitta och berätta allt till bakom den här låten för varandra. Vem är personen? Som jag har skrivit om? Ja. Du vet vem det är? Ja. Uh -huh. Alltså, en jag träffade. Aha, ah, han! Ah, det är i alla fall en person. Ah. Ah, som jag blev lite inspirerad av när jag skrev. Okej, okay, men du ska släppa en annan låt. Och veckan efter det, För det så ska jag, jag släppa en låt med Madda-fucking Tjuvjakt och Param oh, Param? Mm. Vem är Param? En eh, supertung oh hiphopartist från Göteborg. Oh my God, jag, jag har intervjuat han tror jag. Han Rövrumpa. är Alltså alla de är otroliga. We love them ja, mm -hmm. Alltså det är, det är så stort för mig. Oh. Det är tjuvjakt är ju verkligen, alltså jag har lyssnat på Param också sen jag var tonåring. Men tjuvjakt har en sån de har en sån legendstatus i samhället känns det som. De är liksom uppe här med Veronica, Oskar Lindros och Daniel Adams-Ray. Kommer tjuvjakt till ett är det utsålt. Det bara är så. Uh -huh. Alla lyssnar på deras musik, alla kan deras låtar, de spelas på varenda hemmafest, varenda festival. De säljer ut Grönan. Och sen kommer jag. Ja, Nej, men sen det kommer är så, du och säger hej, hej. Är, ja, men Det är så sjukt. Men alltså, jag, jag älskar dem. Jag har fruktansvärt dålig koll på den typen av musik. Men jag vet att Magnus gillar dem. Mm. De, och de verkar bra. De är jättebra. Uh. De är toppen. Mm. De gör ju liksom eh, riktigt nice de gör ju hiphop va? Ja. Ja. Alltså, jag skulle säga, ja, och ibland ganska poppig hiphop. Alltså, det det, värsta... Jag tror att det är därför de har så bred publik också. Det värsta är att jag har ju träffat de här. Mm. Jag har ju hälsat på dem tror jag till och med. Mm. För de var ju på Adams releasefest. Ja exakt. För hans låt när Ja album. Ja, taggtråd. Ja, men taggtråd är ju Tjuvjakts låt. Aha, ja exakt. Taggtråd. Mm. Och den tyckte jag var skitbra. Den är så bra. Alltså, men det kanske inte jag skulle sätta på och lyssna på hemma så. Nej. Men. Och så att Adam kommer fram och bara vi har beef. Men det orkar jag inte prata om nu för att det är såhär varför säger jag för mycket i podden? Jag får panik. Mm. Ja, i alla fall. Så att, men den musiken det kanske inte är den jag lyssnar på. Men jag tror att det kommer bli bra. För jag, jag tycker tror om det när bli så bra. såna med en tjej. Jag tycker att det är lite vanligt att killar ska collaba med killar. Ja oh, kanske. Nu tycker jag att det är dags att, har de collabat med någon annan tjej förut? Ja, i straden vet jag att mm. de har kollabbat med, oh, hon är så bra. Mm. Um, Undrar de har gjort låtar med fler tjejer? Inte som jag vet tror Nej. jag. Nej Då tycker jag det är Slay. Det är Slay. Mm. Det är slay. Nej, men jag älskar dem. Och de är så, det som är så kul med dem är att de har hållit på så länge. Men de är så öppna som människor. Alltså när man sitter i studion med dem eller hänger med dem. Så är det liksom, de skulle aldrig leka viktiga över hur bra det har gått för dem. Mm. Alltså de är liksom... Alla är på samma nivå när man umgås med dem. Och de... Du vet, Egentligen är ju det, det självklara, men, ja, du, men alltså, du vet verkligen. ju själv hur, hur folk kan vara. Stockholmare host. Men de är verkligen inte så. De är så öppna och fina och varma människor. Och det Det är liksom... Det känns... Förutom att det är fett att jag ska släppa något med dem så känns det fett bra mm. att jag har gjort något med med Nej, nice. oh, Jättefina. Gud vad glad jag blir. Mm. Det finns få sådana människor. Verkligen. Man måste ta vara på dem. 100%. De noll och Noll och KKV. Exakt. <laughs> jag kan säga så här gänget. Eh, det är många som har kommenterat det faktum <här> Nej men just jag har inte berättat det här. Jag ska göra en livepodd. Va? Ja! Och jag vill kolla. Nej men snälla. För i publiken. Jag vet inte Tack. om biljetterna har släppts eller om de är redan slutsålda vid det här laget. Ah. Nej, men, eh, det är till... det sjukaste. Nej vänta, när fan är det nu då? Ah! Vänta, 29 mars. Kan det stämma? Du skämtar. Det är så länge kvar dock. Men hörni, alltså, om biljetterna är slut nu, förlåt för att ja, ni får veta så sent. Men 29 mars har vi livepod och ni måste köpa era biljetter. Jag tror att biljetterna släpps antingen veckan, Innan det här eller veckan efter det här. Nej, men det är så, fett så då får ni hålla utkik. Maud du ska ha live Jag är livrädd. Nej det kommer gå så bra. Jag är livrädd. Det kommer gå så bra. Jag ska och dansa. Alla. Ska... Nej, ja, det kanske ja. du ska. Och jag vill att de ska lyfta upp mig sen när jag står. Mm. Jag tänkte att jag skulle göra en dans för Mattias. Mm. Typ som ett segment. Mm. Okej okay, iallafall, livepodd ni Köper ni biljetter? Den, eh, vi ska se här om jag har skrivit upp det. Oh, men det måste vara 29 mars, på en fredag. Så om ni ska åka från Umeå eller så så får ni boka liksom, tåg och flyg och allt det där nu, redan nu så att ni inte missar. För att, uh, ja. eh, men det jag skulle säga var, jag dricker inte i kommande avsnitt och i det här avsnittet heller för det är många som har kommenterat det på senaste tiden. Men tyvärr har vi inte kunnat göra det för jag har ju börjat med en ny medicin som är as megastark. Och jag trodde typ att jag hade sagt det i föregående avsnitt för det var många som kommenterade både Miss lisabella avsnittet och de avsnitt som har varit efter. Jag drack ju med Ludse och Denise och några där men jag har börjat med ny medicin i alla fall. så att jag får inte dricka. Love my life. Men det är bara tre månader så vi Hur klarar. känns det? Det känns bra. Alltså till livepodden kommer jag kunna supa. Mm. Så att det jag menar jag är tillbaka på benen snart. Inte för att supa i hela min personlighet, det är bara det att... Jag är du säker på det? Mm. <laughs> Men grejen med mig är att när jag är full mm. så är alla andra roligare. Men när jag är nykter så är jag roligare. Mm. Så jag måste tänka lite så här, varför jag dricker. Ja, dricker jag för exakt. min egna skull. För att när jag är full är ju alla andra mycket roligare. Ja. Men när jag är nykter så är ju jag mycket roligare. Mm. Så det Fast ska... är du säker på det? Jag tycker du är ganska rolig när vi är full. Oh my god Moa. Nej men just det, vi Nej, prata mo... om det! Vadå? Som jag tror att du tänker på nu. Nej, jag ska ta upp en helt annan grej. Som, alltså du kommer dö när jag säger det här. När vi var ute? Ah. Och jag blev puttad? Ah. Ah. Ja. Hur <laughs> visste du att jag skulle ta upp För... det? Ja, ah. ah. få... varsågod. Take it away. Förlåt men alltså, ni som har missat det här. Jag och Moa var ute, när var det? Ett år sedan nu eller? Nej inte så länge sedan. Hade... Ett halvår sedan? Ja ah, ett halvår sedan typ. Nej men alltså vi är ute och Moa, vi träffar två kompisar till Moa. Varav en har flickvän som är otroligt svartsjuk. Alltså hon är så svartsjuk svart den här flickvännen. Det är faktiskt sjuka sjukaste jag Förlåt men jag, alltså, jag klarar inte av det. Så jag kan fatta folk som är lite avundsjuka av sig eller whatever. Men alltså den här tjejen hon var på, alltså, hon tog det till nya nivåer. Och vi ska in på nors. Men we love her though. Ja, ja. Alltså, Slay på henne, jag hoppas hon mår bra men det här var helt sjukt. Men alltså jag vet inte om jag ska spela det till här för att jag vet att det kommer bli kaos om jag säger det här. Ska jag säga det bara? Vad? Vad ska ja. du säga? Jag kan berätta allt som hände. Ja men innan du kom ja. så var jag förfästade. Okej. Okay. Ska jag berätta det här? Jag vet inte. Vi kan bara säga att det finns en backstory till det som hände. Eller så säger jag det, bara, säg det alltså. bara. För han har ju fortfarande fortsatt att snäppa mig efter det här. <laughs> Okej okay, säg det. Burn! Oh, okay, okay. Ah, Fan, du var det? på förfest? Såhär. Jag var på förfest mm. med två killar. Ah. Bara av en av dem som jag har legat med. Ah. Som då har... Är det han? Med mm. flickvännen? Ja. Mm. Ah. Men det var jättelänge jätte, jätte sedan och det var typ ett one night stand och det typ hände ingenting. Alltså, det var verkligen såhär, ja. typ, Alltså det var typ Nej det var ett ligg, inget mer? Nej det var inte ens ett ligg. Det Nej. var liksom jätte ingenting typ. Nej. I min värld ingenting. Ja. Och, så. Mm. Eh, och sen så åkte jag dit och förfästade med dem. Och sen så drack vi. Och då fick jag, då sa jag han såhär, oh, fan vad snygg du har blivit sen vi såg sist. Typ, Just så. det. Och då kände jag bara såhär, okej okay, det var ju lite weird. Så då frågade jag om hans flickvän och sa, oh, är ni tillsammans? Och han bara, ja vi är samma Jag bara, men gud vad kul för dig. Alltså verkligen genuint så roligt för dig. Mm. Verkligen så som jag är. Mm. Och jag fick ju panik här för jag bara, oh får hänga vad ska jag göra i den här situationen? Och då kommer det fram att hon inte vet om att jag är med dem. För han får inte vara med mig typ. Någonting sånt. Jag vet oh, nej, vad. du var den personen i deras förhållande som var så, jag vill inte att du hänger med henne. Vilket jag inte kan förstå med tanke på att vi har legat en tredjedels mm. gång. Men hon hade säkert, Alltså, många gånger när en person är sådär så, där så Ja, det kanske har hänt saker i deras förhållande innan. Eller hon kanske mår dåligt i sig själv och är osäker. eller whatever, mm. Men i alla fall. Oh. De är på den här förfesten. Och eh, lite senare under kvällen så övertalar Moa mig att komma in till stan för att gå ut och festa med dem. Oh, och jag för vi jag har ingen ja. aning om vilka de här killarna är. Utan jag åker bara dit eh, och träffar Moa. Mm. Och vi möter upp dem. Och vi ska in på Nors. Eh, Norsen Show Det är ett ställe på Stureplan. För er som Chowt. inte vet. ja <laughs> och eh, när vi ska gå in där så Alltså hon på något sätt Så kan, så kan Hon styra lista där tror jag. Hon ser ju oss också. Ja, och hon står ju absolut i entré när vi kommer. Mm. Och vi, De här killarna går först och sen kommer jag och Moa. Och hon hälsar på de här killarna. Hon hälsar inte på mig och Moa. <laughs> och sen tar hon in dem, alltså boysen, mm. går in. Och jag och Moa blir liksom så här... Jaha! Men för, vi fick inte gå in med er. Men för er som inte förstår. Alltså I Stockholm är det en grej, Alltså det här är så vidrigt. Man måste typ ha lista över ja. de man ska in. Alltså Man måste känna någon på klubben, mm. eller man måste känna någon som kan fixa något. Alltså det är helt sjukt. Jag ja. hatar att det är i Stockholm för att ja. det är så tråkigt. Man kan inte vara spontan. Men man måste i alla fall ha lista. Och då hade hon typ bara skrivit upp de två. Hon ville ju inte att Moa skulle gå in. Och hon visste inte vem jag var. Och man men, kommer inte in om man inte har lista. Nej. Alltså tyvärr. Men där... Så jag och Moa blir ju stående där utanför och kollar, alltså vi håller på att skratta sönder. Det är också glasdörrar. Så vi ser ju liksom dem bara ett par meter innanför dörren. Går? Ja, hur, hur de Hur liksom de ska gå upp för den här trappan. Och vi ser också att killarna pratar med henne och tittar mot mig. Ja. Moa, typ så här, Varför får inte de komma in typ? Och hon, man märker att hon är sur. Mm. Men så pratar jag och Moa med vakterna. Och bara, ja, alltså vi, det där är vårt sällskap. Liksom. Och så kommer vi in i alla fall. Mm. Och då, Snälla vakter. Ja, verkligen, älskar ju dem. Men och då när hon ser att vi kommer in, istället då för att komma och hälsa på oss så springer hon upp för trappen. Och försvinner in i vimlet liksom, in på festen. Typ. Jag måste bara säga en sak, jag kom på nu, det här var januari förra året. Ja. Så fortsätt. Mm. Mm. Och vi går upp och eh, Nors är byggt på det sättet att det är några olika rum inomhus och så finns det en innergård. Och På innergården kan du gå liksom från ett rum till ett annat och så kan man vara där ute också. Så finns det barer överallt. och sånt. Och sånt. Mm. Jag och Moa går in där och, liksom, och de här killarna har försvunnit, hon är borta. Men jag och Moa går i alla fall över den här innergården in till en bar och beställer eh, en drink. Mm. Och så fort vi har fått de här drinkarna i handen så vänder vi oss om och liksom ställer oss en liten bit ifrån baren. Ja, men vi, ska, vi ska chilla lite. Vi ska sippa på den, känna viben. Liksom. Vi ska get it on. Bar. Bara det att precis när vi ska börja viba så flyger Moa in i en blomkruka. Alltså, och det är inte så här, alltså, Moa snubblar inte. Moa flyger in. Och hon, i samband med det flyger hon också in i mig. Så att jag flyger också. Och jag Moa liksom... Ja men, ja, och Det spills och Moa liksom så... ja Hon åkte in i en blomma. Och Jag bara, vad fan är det som händer? Nej, men då är det den här tjejen mm. som har sett att vi har kommit in. Hon är galen. Och Hon har liksom trängt sig igenom folkmassan. Bara skickat Moa in i den här krukan och liksom rusat förbi oss. Hon är jättearg. Mm. Och Efter kommer ju den här killen och bara, förlåt, förlåt, förlåt. <laughs> Det är mitt fel, det är mitt fel. Och Moa bara, ja det är det. Hon var så violent. Hon var vild. Hon var vild. Alltså, det, det gjorde ju ont ont. Ja. Alltså, man fick ju ont. Och sen efter allt det här. Ja. Så har ju den här killen bara, alltså, jag, åh, han är ju bara såhär, åh gud förlåt att det där hände. Ska vi ses på lunch på måndag? Oh. <laughs> så, och sen har ju hon tjejen också skrivit bara, gud förlåt. Va? Har hon jag, hört av sig? Ja, han gav mitt nummer till henne, så hon har skrivit bara, du kan ju ringa. Så här. Ah. Medan jag var såhär, men jag ville typ ha en liten ursäkt att jag blev puttad ah. ner på klubben. Men det var ju bra, jag trodde inte att någon hade bett om ursäkt. Nej hon har inte bett om ursäkt, för att jag ah. ringde aldrig upp. Alltså hon skriver bara ett sms, bara ring när du kan typ. Jag, okay. bara, nej, men jag, kommer, inte, jag kommer inte ringa någon och be om en ursäkt. Nej. Då får hon antingen skriva eller ringa mig. Ja, jättesjukt Men tjena. det jag vill säga till den här tjejen, det är ju att hon är ju toppen. Ja. Alltså, vi älskar alla tjejer för evigt. Ja, Och, och är och man tillsammans så. med en kille som gör en, alltså kolla. She... Alltså speaking from fucking experience. Är man tillsammans med en kille som man inte känner sig säker på för att han får inte dig att känna dig trygg i relationen. Mm. Då blir man ju sådär. Mm. Då blir man orolig, då får man agg. Fast att vi tjejer ska hålla varandra om ryggen och stå vid varandras sida. Man får agg mot andra tjejer. Mm. För, man, för man känner att så här, Ja det är min kille men han är ju också tillgänglig typ för andra och jag är maktlös och kan inte göra någonting åt saken. Ja. Och den här, alltså, den här snubben flörtar ju med Moa. Alltså för er. Men jag fattar, alltså, de kommer ju att lyssna på det här. Ja. 110%. Ja. Så att nu när ni lyssnar på det här, jag vill bara säga såhär att, jag bryr mig inte. Nej. Så här, sånt här händer mig hela tiden. Mm. Alltså, inte oh my så, god, can't alltså, take you anywhere. <laughs> Jag får mm på mig själv. Men det, mm. okej, nej, men det jag menar är bara att jag brydde mig verkligen inte. Jag tycker bara att det här är en rolig grej som hände. Och att jag skiter ju verkligen i. Jag ja. hoppas bara genuint att ni har löst era problem och att ni kommer vara tillsammans resten av livet. Jag hoppas att hon mår bra. Jag hoppas verkligen att hon och mår om bra. de inte är tillsammans, good for you. Ja. Ja. Alltså det jag hoppas det... att hon mår bra. Ja. Och jag men inte det att... var jätte... Alltså, det är ju inte kul att hon mådde dåligt. Men nej. det var jätte det är kul att vi flög in i en blomkruka. Alltså, jag kan, där och då ja. Så har jag typ aldrig skrattat så mycket. Nej Och typ blivit så arg. Alltså, det var helt sjukt. Men man blev ju arg på honom. Nej, man blev ju inte arg på henne. Jag skrattade inte där och jag skrattade dagen efter. Ja. När jag bara, herregud. Nej Men det var så sjukt. Men Ni skulle ha sett. Alltså, Moa Lan chattades <laughs> in i den här krukan. Alltså, det var liksom på ett sätt. Jag kände mig så bara... Som en superhjälte som bara flög. Alltså typ. Mm. Men också att så här, krukan och väggen var i vägen. Så jag ja. dunk. Men ah, en otrolig kväll. Otroligt bra kväll. Mm. Oh, det här var för jag saknar att festa. För att det händer alltid så roliga saker. <laughs> mm. Anyways, mm. moving on. Ja. Jag vill tux. fråga en sak. Oh, nej. Vad händer med att du målar om hela din lägenhet? Ja, kul att du frågar. Alltså, jag, blev så, du vet, jag fattar, jag och Moa kan måla om. Men du målar typ vitt? Jag vet. Vad är vad som händer? Jag tror att jag har hittat en balans i mitt liv oh my God. där jag typ inser att jag måste tänka på andra än mig själv. <laughs> Mattias vill inte ha en rosa vägg så du tänker på honom och målar en vit. <laughs> Kompromissa. Nej jag fattar. Eh, nej men alltså, ja, jag målar om hela lägenheten och det känns bra. Mm. Alltså så, men det känns också väldigt skönt för att det har hänt väldigt mycket. Ja. I den lägenheten. Det blir en ny start för dig. Ja, som är roligt, som jag tänker tillbaka på. Så här, oh my God, nu är det här, och det här. Mm. Men nu blir det som att vi tar in så här nya färger och nya grejer. Det blir mm. som att det blir en ny beginning. Okej, okay, mysigt. Mm. Jättemysigt. Lite såhär feng shui. Feng shui. Mm. Jag vet inte vad det heter. Feng shui? Tror jag det heter. Jag vill inte <laughs> låta som den som är, jag vet vad det heter. Har du förberett frågor? Ja men vet du att den anteckningen är borta? Då det var den jag inte hittade vi. innan. Men, nu ska jag, men jag kan Jingle fråga dig igen. ändå. Säg din största red flag på, oh alltså gen, alltså okay, på Mattias. Alltså genuint. Okej, min största red flag på Mattias. Jag har ju en, han kommer bli skitnödig <laughs> Du jag säga. det. Han kommer bli så arg om jag säger det. Mm, för han skäms så mycket. Nej, okay, uh, så ändå. nej men okej, okay, en red flag på Mattias. Jag försöker verkligen tänka, att Alltså jag... inte ick utan red flag, alltså, det här är red flag beteende. Jag är ju den största red flaggen. Mm. Alltså, han är ju Same. liksom en liten pytteliten alltså, liten, liten red flag mm. jämfört med mig. Mm. Alltså så mm. Men min största red flag, att han kanske använder snap mycket. <laughs> Men det beror ju på hur man använder snap och med vilka. Jaha, det är inte bara att man använder snap? Eller alltså, jo, alltså vet du. Jag vet att du precis har blivit professional snapchatter. Men alltså snap has to die. Snapchat, alltså det måste dö ut. Det har precis börjat. Nej men jag, or jag orkar faktiskt inte. Nej. Alltså, jag... Gud vad det inte är min plattform. Jag hatar snapchat. Men har du sett någon av mina stories? Ja. ja du har dina stories hela tiden. Jag är typ bara på snapchat för att kolla vad du lägger ut. Jag tycker synd om dig i så fall. Nej, men jag, gillar, jag gillar när du svarar på allas frågor och allas statements som de skriver till dig ja, det? För de det skriver det så. Men de är ingen skam. <laughs> de är det, inte är så är kul. det är kul. Men alltså bara konceptet med snapchat, alltså det är bara så fucking old news. Alltså Bara mm. stäng ner appen. Mm. Bort. Ja. Mm. Men frågan är, vad, för jag gillar ju snap mer än tiktok. Mm. Jag har fått panik på tiktok. Ja man får ju det ibland. Alltså det är så jag, jag tror att mitt for you-page är all over the place också. Mm. Jag tror jag lever på något annat for you-page. Det känns som att TikTok är, alltså, man, man älskar ju TikTok, men det känns som att TikTok är så annorlunda nu från hur det var för ett år sedan. Oh. Alltså bara klimatet på appen oh, typ. Det är så annorlunda. Jag saknar när de, de gjorde såhär, I'm a savage, uh, classy, booty, ratchet. Och man bara kunde göra, alltså. Oh. Nej men det var tidigare. Typ när Charlie D'Amelio var hela mitt for you page. Det saknar jag. <laughs> Så Jättemycket. Ja. Ah. Anyways, oh, det var min red flag. Okej. Okay. På Mattias? Ah. Mm. Okej, okay, bell. Oh my god, är det här läsarfrågor? Ah. Oh, ja. Åh oh, jäklar. Okej. Okay. Det är en person här som har skrivit typ... Okej. Okay. Um. Okej. Okay. Första frågan. Mm. Har du legat med Loa? Nej. Inga. Eller det är en... Okej, okay, ja. Om du var tvungen mm -hmm. att göra slut med Mattias mm. och börja dita en person mm. som du har legat med förut. Vem hade det varit? Bella, <laughs> du vet ju vilka jag har legat med typ. <laughs> ja, du för i ja. Det är ju inget att hänga i julgranen direkt. Nej. Det är inte som att jag bara. Aaah. Nej du måste inte ens börja dejta den personen, ni måste bli tillsammans. Alltså han tar, den här personen tar Mattias plats i lägenheten. Usch vad vidrigt. Kommer jag, vidrigt. Ska, kommer jag skapa problem i ert förhållande nu? Ja det kommer du. <laughs> Gud vad vidrigt. Mm. Jag, brukar tänka, alltså, jag, jag vill ju ta någon sån här jätte, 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 typ, alltså Som man inte ens har kontakt med. Mm. Ska jag säga namn? Som bara ska glida in och jag bor med dig. Det finns ju en kille som jag har. ska Mattias där vägen då? Nej, jag, jag mår dåligt över att jag, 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 jag ens sa den här frågan. Uh, jag gillar ju Mattias för, för alla som undrar. Jag gillar ju verkligen Mattias men oh. ändå. Oh. Alltså är så här. Det finns ju en kille som jag har legat med. Mm. Som har gått från att liksom tycka att det är lite coolt att vi har legat. Nej. Till att såhär, gör du ens något på dagarna? Alltså hur kan du ens tjäna pengar? Alltså vad gör du? Till en hater? Och det är ju jätteroligt tycker jag. Oh, men han kan du ju bo med. Och det roligaste är att jag såg ju honom på, när jag var där på Brännbollsstyrelsen och filmade en Spotify. Mm -hmm. Så var vi på området. Och då såg jag honom och jag vet att han hade skrivit till mig då. Alltså typ, inte skaffa ett riktigt jobb men verkligen så här, och jag Det roligaste är ju att han vill ju göra musik. Och då har jag varit såhär, Varför vill de alltid göra det? Han, efter vi hade legat tog han fram sin gitarr och började spela. Och sjunga framför mig. Mm. Vet du, var... alltså, jag vet inte vad jag hade gjort om någon tog fram en gitarr och började spela efter att vi hade haft sex. Det var... Var det, det var... hemma hos dig? Nej. Hemma hos honom? Jag hade åkt hem? Jag, jag hade bara sagt, vet du vad? Det här. Det här har jag inte signat upp på. Nej. Precis. Oj jag måste typ skriva upp det här på min icklista. Ja, alltså Det här det är verkligen... verkligen göra. Nej Men gud, ja. vad spelar han för låt? Nej men Säg <laughs> gud, han kommer säkert höra det här. Det kryper i kroppen. Nej, men det men, ja, nej, men jag, Nu, jag, som nu fri. försöker jag bara distrahera Aa. dig från frågan. Det Aj. finns verkligen ingen jag kan. Nej men Det nej. förstod jag att du Aa. skulle säga med det tanke på att du inte. är i ett jag lyckligt förhållande. Det är kul att det. det går bra för någon av oss på förhållandefronten. Sjukt <skryck> att jag är ett förhållande av alla. Ja, jag vill ju vara det. Men... Det är han visst. Kanske lite. Har du någon weird kink? Alltså, jag, nej jag tror inte jag har någon weird kink. Nej. Det var allt. <laughs> jag måste det tänka allt. Nej, alltså, nej jag har ingen som är konstigare, alltså, nej jag tror nej. mina kinks är ganska vanliga. Mm. Har du någon weird kink? Jag försöker tänka men jag har ju typ inte det. Brossa. Jag är ju så normal. Weird kink. Jag har, ju varit, jag har ju varit med om weirda saker som men folk har göra. Men det har man, man ju göra. varit. Man har ju varit med om weirda saker. Och då har jag tänkt, oj det där var en weird kink. Men alltså jag har inte själv någonting sånt. Nej. Eller så kanske de tänker så om mig, jag vet inte. Eh, tack för att Bell. du tack, är en Belle. Du är en stjärna. Du släpper två nya låtar. Släpper två nya låtar. En på fredag nu den 3 november. Och en fredag efter det, den 10. Så alla in och lyssna. Och sen, mm. jag ska ha livepodd. Så att ni måste köpa biljetter. Ni alltså, måste köpa biljetter. Köper ni inte biljetter då vet jag inte vad jag gör. Alltså Nej. då åker jag hem. <laughs> då då jag jag flyttar ner. du ju från Stockholm. <laughs> ja. Alltså då är det bara hem. Det, är... det är jättepinsamt för mig om ni inte köper biljetter. Nej men det blir så hemskt. Legit. Ja, då kommer jag, jag behöva köpa alla. Ja. ja. Och fylla upp. Jättebra. Bjuda. Skala då, blir det ett event då blir det ett event Då blir det ett event. Förbjuda bjuda alla influencers du ja. känner. Åh oh, herregud. Nej mm. men köp biljetter så syns vi där. På Instagram. Älskar er, ni bäst. See you later, alligator. No way, crocodile. <laughs> no, I mean, <laughs> <It's a bit. laughs>